kanssa. Tulla Reino, nyt siinä. Det här är en sån övning att man ska få mellan konerna så här. Kolla framåt mot bollen. Sen kommer det ett kast eller skott. Och sen ska man kasta sig åt sidan. För att man skjuter ofta åt sidan på matcher. Alltså inte rakt mot. Man ska hoppa över först två koner och sen så kastar han en boll. Ska man hoppa dit och ta bollen. Att man ska rädda bollen för att annars blir det mål. Det är det man ska hindra som målvakt. Att se på bollen för att annars om man står och ser på något annat så då kan det snabbt som händer att någon skjuter och sen så kan någon säga så kommer bollen direkt och ser man inte på bollen. Så då är det svårare att rädda den. Man ska säga åt backarna vad de ska göra för, ja, för att de ser inte lika bra planen som målvakten gör. Som att det är som målvakten som leder hela spelet för målvakten ser hela planen.